Tjenare! Ja, välkomna till den här livesändningen som kommer handla om sömn. Sömn är något som vi alla sover ju, det gör vi ju. Men vi upplever ju på morgonen ibland att vi ändå är trötta fast vi har sovit. Vi kan uppleva att vi sover 10 timmar, 6 timmar, 7 timmar, 4 timmar och är aldrig pigga. Vissa upplever att de kan sova 4 timmar, 6 timmar, 8 timmar, 10 timmar och de är alltid pigga nästan. Och det kan ju tyckas lite märkligt om vi inte sätter oss in riktigt i vad sömn är och vad sömnen gör i kroppen och för kroppen och med kroppen och knoppen. Varför den gör sakerna under natten. Hur det du har gjort under dagen påverkar din sömn för natten. Det du planerar att göra under morgondagen påverkar hur din sömn blir under natten. Det du äter under dagen och när du äter det sista du gör påverkar hur din sömn blir under natten. Vi har ju flera olika sömnfaser på natten. Och varje sömnfas har en viss funktion. En viss sömnfas som heter då REM-sömn eller drömsömn som vissa väljer att kalla den. Då vi drömmer mycket. Där bland annat hanterar vi saker som har hänt under dagen. Som vi kanske inte riktigt är klara med eller inte riktigt har förstått. Där fortsätter hjärnan att bearbeta detta för att få det till något förståeligt. För att hjärnan vill förstå. Om det saknas ett sammanhang i detta så kommer hjärnan att hitta på någonting så att den får ett sammanhang för att få det förståeligt. Detta kan ju betyda om andra ord att det du tänker dagen efter från gårdagen faktiskt inte stämmer till 100% eftersom du har lagt till eller dratt ifrån under natten. Så man skulle kunna säga så här, desto mer av det du har gjort under dagen som du faktiskt är klar med och har förstått, desto mindre drömsum kommer du faktiskt att ha. Just tillägnat det. Sen finns det ju andra funktioner för drömsömnen men det kommer vara mindre av det. Vilket kan göra att det blir mindre drömsömn på natten till exempel. Vi har en djupsömn som där vi också faktiskt drömmer lite men inte lika mycket. I djupsömnen så förbättrar vi vårt immunförsvar bland annat. Vi är lite av en, vad man kallar det, en bibliotekarie kan man säga. Vi tar gamla minnen, nya händelser, gamla händelser. Lyfter upp lådorna, blåser, kollar vad är det här. Behöver vi det här mer? Nej, det behöver vi inte. Kan vi använda det här mer? Ja, men det här är nog någonting vi ska använda varje dag. Kanske lägger vi det i en annan låda. Det liksom fixar ordning där under den här sömnen. Liksom katalogiserar lite och sådär. För att liksom hålla koll. För att du lättare när du vaknar dagen efter ska ha tillgång till rätt saker. Och när jag säger rätt saker så är det ju att de sakerna som du gärna tror att du kommer använda ofta baserat på hur dina dagar ofta brukar se ut kommer vara mest lättåtkomliga för dig. Medan det som du inte använder lika ofta kan vara lite mer svåråtkomligt att komma ihåg hur du ska göra. Så att det är där liksom den stuvar om de här grejerna. Och sen har vi ju liksom en fas till då. Det finns ju så mycket olika namn på de här. Man skulle kunna säga att man har ju lätt sömn. Och du har djupsömn. Och du har REM-sömn. Men sen har du också en insomningsfas precis när du ska somna. Och så vidare. Alla de här olika parametrarna som finns då. Som påverkar din sömn. Och som påverkar hur långt du får av varje del. Det finns mängder av saker du kan göra varje dag för att påverka din sömn. Och det du får ut dagen efter, tack Marie, det du får ut dagen efter är
en produkt av hur din sömn har varit. Och din sömn är en produkt av hur dagen innan har varit. Så om du ger din kropp under dagen de bästa förutsättningarna för att få en god sömn, så kommer du att få en bra sömn, och då kommer sömnen att ge dig de bästa förutsättningarna inför nästa dag. Men då måste du också ha kunskap om vad du faktiskt kan göra för att förbättra din sömn. Och sen är det ju så här med allt 80-20. Det kan ju faktiskt vara så här att vissa har vissa saker som gör att de helt enkelt har väldigt, väldigt, väldigt svårt att få en bättre sömn. Så de här sakerna jag pratar om, det är ju de här typ 80%. Men sen är det också, man måste ju vara långsiktig. Jag kan inte prova en sak i en månad och säga, ah, det här funkar inte med mig, det slutar jag med. Om det ändå inte är jobbigt att göra det, fortsätt med det ändå. För det kan ta 1 år, 2 år för dig innan du får effekten av det. För det kan vara så att din kropp behöver även få något annat under dagen ihop med detta för att få effekten. Så man måste tänka långsiktigt hela tiden. Du kan inte få effekt hela tiden, varje dag. Börja med en sak som du tror att du ska få effekt dagen efter. Så det kan ta lång tid. Och det är inget problem att ta lång tid om vi ser livet som långsiktigt. Så det här var lite om sömn. Jag kommer att ha, som jag har sagt innan, jag har ju faktiskt, mitt mål i livet är faktiskt att kunna börja jobba med detta och bara hålla på med sånt här. Så jag har ju faktiskt startat ett företag som heter Mot önskat läge. Och jag kommer att jobba med sånt här så småningom. Det finns även en hemsida här på Facebook som heter Mot önskat läge. Där jag kommer att lägga ut utbildningar som jag håller, där man kan gå in och signa upp sig om man vill då. Och där kommer jag bland annat ganska snart att ha en 30-45 minuter. Där jag kommer att prata mer om sömn och där folk kan få ställa frågor till mig under tiden. Så vi allihopa lär oss mer om sömnen. För den är extremt viktig för att få kvalitet på livet. Så tack för att ni lyssnade och hoppas att ni fick med er lite förståelse för det här med hur, att det inte alltid kanske är timmarna det handlar om, utan kvaliteten. Och sen så kommer jag att dela med mig längre fram med mer liksom hur hands on, vad man kan göra på dagen för att få det bättre på natten och så vidare. Och det här kommer jag göra. Jag kommer lägga ut en utbildning på min sida mot önskat läge. Jag kommer förmodligen med största sannolikhet även givetvis dela ner den mot Mats on the story. Så man ser den även där. Men minnet är inte alltid 100%. Så vill ni och är intresserade av att sådana utbildningar som kommer. Så gå in och följ med även på mot önskat läge på Facebook. Så ser ni dem där. Ha en fantastisk dag vad ni än är och vad ni än gör. Hej med er.